Ingmar Bergman Ingmar Bergman är Sveriges mest berömda filmare. Hans filmer är kända över hela världen. Det är han som finns på sedeln som är värd 200 kronor. Många av Ingmar Bergmans filmer handlar om att det är svårt för människor att förstå varandra. Det är allvarliga ämnen. Ingmar Bergman har vunnit många stora priser. Fanny och Alexander är en av filmerna som fått pris. Filmen handlar om syskonen Fanny och Alexander och deras familj. Filmen vann fyra Oscar, år 1984. Ingmar Bergman föddes år 1918 i Uppsala. Hans mamma var sjuksköterska och hans pappa var präst. När Ingmar föddes flyttade familjen till Stockholm. Ingmar Bergman hade tidigt ett starkt intresse för film och teater. Han ville både regissera och skriva manus. Och så blev det. Ingmar Bergman räknas som en av de bästa filmskaparna i världen. Han har gjort över 50 filmer och regisserat nästan 200 pjäser på teatern. Några av hans mest kända filmer är Fanny och Alexander, Det sjunde inseglet Smultronstället och Scener ur ett äktenskap. Ingmar Bergman dog år 2007. Han dog på Fårö. Det är en plats på Gotland som Ingmar Bergman älskade. Han blev 89 år gammal. Sedan år 2015 finns hans bild på Sveriges sedel för 200 kronor. 8 sidor.se 2022